Ella drar. Filip kommer efter. Är det lampan? Var är lampan? Det är lampan. Upp i taket. Nej, Filip. Lite tjuvnyp på Ella bara, nej, jag drar. Du är svår, Ella. Är hon svårflörtad? Du kramas, nyper i rumpan och allting och hon bara drar. Försiktig, Filip. Ja, man måste vara försiktig med så söta tjejer. Ella kan väl bara... Ella vill inte kramas. Du springer ingenstans, gubben.